Wow! Wow! Viktor reagerar här tillbaka. Den enda reagerar showen på hela YouTube. Vi var först och vi var bäst med det här! För det första, what the fuck? Och för det andra så är här bara en felaktig bild av hur solen och värme fungerar. Det här är verkligen inte för mig. Så jag kan ju inte klaga, alltså på manuset eller på det de säger. Alltså hur dumma är de som ser på det här? Oh fuck! Spring! Alla barn sitter bara... Jag känner mig lite smutsig som tittar på det här faktiskt. Det får mig känna sig lite äcklig i hela kroppen så här. Det känns som på något sätt de ska föreställa bebisar ju. De beter sig som bebisar fast de visar. Jag vet ju också om att där inne finns en svettig man som hoppar omkring så här, vilket gör så äckligt alltså. Men Pokémon det är ändå såhär, ja det finns en story, det här finns ingenting. Det är till för bebisar ju. Det är så öppet mål. De har verkligen toppat sitt effektgame nu, alltså det här. That's what I heard. Ed? Alltså den där ljudeffekten. Det låter som någon som har diarré. Äntligen Gud! Ni har ingen aning om hur mycket vi har klippt bort från det här avsnittet. Alltså det är sjukt. De gör allting åtminstone 5-6 gånger om och om igen. De kan liksom inte så bara säga dags att säga hej då en gång. Yes! Det är slut! Yes! Aldrig igen. Eller kanske igen beroende på hur många tittare det här får såklart. Tack så mycket.